kul att vara här. Jag, en enkel kille från landet, får stå här med de här människorna som man har sett på, man har sett dem på TV. Va? Vilken grej. Babben Larsson, Puma Svide. Inte på TV, men ändå. Jag har sett, vilken panel. Vi har, Karin da Silva är här. Va? Visste ni att Karin da Silva, hon har dansat i hela 3 säsonger av TV4 succéprogram Let's Dance. Okej, vi går vidare. Babben Larsson. Babben Larsson är här. Älskar Babben. Babben och jag, man kan inte tro det, men vi delar en sak. Vi har en sak gemensamt. Vi älskar godsaker, jag och Babben. Vi är båda sockerberoende. Även om jag ibland känner att Babben tar det där på lite mer allvar än vad jag gör. Nej, men jag såg en intervju med Babben där hon sa att sockerberoendet, det var nästan som en sjukdom för henne. Och jag vet inte om vi ska gå så långt och kalla det en sjukdom, för då skulle man nästan vilja ta Babben och skicka ner henne till Afrika, ni vet, in i en liten hydda, fram till en liten svart pojke. Och så kan Babben och den här killen bara få jämföra sjukdomssymptom. Ni vet, Babben börjar, jaha lilla vän, vad har du för sjukdom? Man säger, ja, jag har Ebola, jag blöder ur alla mina kroppsöppningar. Och Babben säger, oh, tufft, jag har också en jävla sjukdom, jag är lite glad i muffins. Thomas Järvheden, det är fantastiskt modigt av honom att leda ett sånt här program igen. Jag vet inte om ni minns det, 2009 så ledde han ett program på SVT som heter Grillad. Det blev det mest sågade programmet i SVTs historia. Alla hatade. Thomas kunde inte visa sig utomhus förrän folk kastade tomater efter honom. Men nu är han tillbaka. Han får inte nog av lidande, Thomas Järvheden. Han är som en syrisk båtflykting. Så när båten äntligen når Europa och alla andra hoppar av så sitter han kvar längst bak och säger ett varv till. Hasse Brontén, älskar Hasse Brontén. Han älskar att träna, man följer honom på Instagram och det gör jag intensivt. Han är varje dag nya träningsbilder, kolla på honom. Mannen är, Hasse Brontén, han är 48 år. Men man tror att han är 38 med AIDS. Kolla på honom. På tal om AIDS, Puma Svide här. Nej, men jag är ett stort fan, Puma. Och vi träffades ju för första gången i förra veckan. Jag hade som sagt bara sett dina alster, är det så ni kallar dem? Era alster. Och... det är så jag kallar dem i alla fall för att kunna dra av det. Och, men vi möttes första gången förra veckan och det var då Puma berättade att hon hade en hörapparat. Och jag vill inte säga att du börjar bli gammal, Puma, men kanske ska du ta det som ett tecken. Kanske ska du säga som att naturen försöker säga någonting till dig. Jag menar, hur sexigt är det att behöva be din motspelare att ropa in i ditt bra öra när han kommer? Jag vet inte hur sexigt det är. Vilken panel det här är. Det är Frank, vi har Glenn, vi har Hasse Brontén, vi har Mårten Andersson. Det är 4 av 5 av dem i Sverige med skevast syn på sin egen sexualitet. Alltså, de har knullat så oerhört mycket. Om man någonsin skulle börja spela in ett Paradise Hotel för seniorer så är det de 4 man skulle ringa först. På riktigt. Nej, men det är 4 av 5 i Sverige med skevast syn på sin egen sexualitet. Den femte som tyvärr inte kunde närvara här ikväll, det är Hagamannen. Han kunde tyvärr inte vara här, men han har skickat ett meddelande. Han hälsar, mycket skit har jag gjort i mina dagar, men aldrig att jag sätter mig i den panelen. Okej. Okay. Glenn Hussein, en av Liverpools mest hyllade backar. Du har ju, efter din sportkarriär så har du gjort andra saker. Du har varit med i alla tv-program man kan tänka sig. Du skriver krönikor, eller hur? Vilka krönikor, det är härligt. Glenn Hussein, jag tror att det går till att du bara sitter och skriker saker på måfå så är det lite barn som sitter och skriver ner det. Jag vet inte. Glass! Okej, Glenn, vill du ha något mer i texten? Det är bra så! Glenn Hussein och Frank Antonsson, vad fan har hänt med er? Ni var ju 2 av det här landets främsta idrottsmän. Vad har hänt er? Titta på er nu. Thomas Brolin ser er 2 och mår plötsligt bra igen. Men jag älskar Frank. Vilket liv han har gjort. Vilken resa han har varit med om. Va? Han har spelat rysk roulette. Bara en sån. Jag skulle aldrig våga spela rysk roulette. Han har satt sitt liv på spel. Han har spelat rysk roulette 2 gånger i sitt liv. En gång på 80-talet med en pistol. Och en gång bara för en timme sedan backstage. När han hade oskyddat sex med Puma Swede. Och... jag var 10 år när jag såg Frank första gången. När han höll på med wrestling i WCW. Satt och tittade. Han kom upp i sina vita tights. Det såg sport-Johan på dem. Jag var väldigt stolt. Jag satt där hemma och skrek. Frank, Frank, Frank. Du hade inte riktigt någon karaktär ändå. Alltså, inom wrestling så ska man gärna ha en karaktär som ligger ganska långt ifrån sin egen personlighet. Och de krävde ju då att Frank i USA så kallade cheferna in Frank på kontoret och sa vi vill att du ska spela en halvalkad, kvinnogalen, korkad ex-brottare. Och Frank sa, men vad fan, jag är ingen skådis, hur ska publiken kunna köpa det? Jag vet inte. Men en dag kommer du dö, såklart. En dag kommer det här vara över.
Och då tänkte jag på en annan. Du kallas ibland för Frankie Boy, eller hur? Frank Andersson, Frankie Boy. Och du har väldigt mycket gemensamt med den andra Frankie Boy, Frank Sinatra. Precis som honom så kommer du sluta upp på en scen där du står och mumlar osammanhängande och framför folk som bara har samlats för dina gamla meriters skull. Enda skillnaden var att Frank Sinatra gjorde det i Las Vegas och du kommer göra det på Harris i Trollhättan. Men ändå, annars är det exakt samma sak. Frank Andersson, jag älskar dig. Det är en ära att få vara här. Grattis.